jävla engagemang. Alla tar ansvar. Fortsätt att göra det. Fortsätt att spela med den där parten. Kom igen, kom igen, kom igen. Keep going. Underbart, underbar seger. Det här ska bära oss vidare. Ta tag i den, eller ta med oss de här sakerna vi gör idag för varandra. Det var otroligt roligt att stå i båset en sån här dag. Alla som är kvar här spelar för laget, det visar vi idag. Vi ska fortsätta göra det. Då blir det här en jävligt rolig säsong, grabbar. Bra.